sitter och packar. Hundarna sitter och solar. Hej! Och så gör vi kaffe. För idag flyger vi till Portugal med hundarna. Så jag tänkte göra en video och att ni får följa med hela dagen. Klockan är 20:09. Vi vaknade nyss. Jag skjutsade iväg Benjamin till jobbet. Och vi ska inte flyga förrän senare ikväll. Men vi har mycket att göra idag. Packa. Ta med hundarna. Och ta oss till Arlanda. Men vi ses sen. Kämpa. Kämpa. Resultatet, mango smoothie bas med lite mandlar och nötter och blåbär och glutenfri granola och lite hackad banan och lite kokos och så kaffe såklart. Jag får panik, har varit i telefonkö i 26, hallå skärpa, 26 minuter. Men det är inte enbart det, du har ju ringt flera gånger utan att komma fram. Ja, så är det. Men nu ska vi ut och gå en powerwalk med våra doxies. Ja. Så att nu kör vi! Fint väder också. Kanske vi inte vill ta flygan. Så vi kommer inte kunna flyga ikväll. Oj, så härligt det här är. Och jag älskar den här så här. Vet du, det blir så här strålar från solen mellan träden. You feel me? Landa och flyga. Eller hur, hundarna? Vi har varit ute och gått nu i snart en timme nästan. Nu har vi köpt sushi för nu börjar det bli stress för vi ska åka snart. Mums. Väskan är full. Och jag är stressad. Snart redo. Kan vi med bussen? Tror inte det. Så vi fick ringa Vendela. Så hon kommer och hämtar oss. För att vi insåg 5 minuter innan vi skulle åka att det var lite mer packning än vi hade trott. Så att ja, vi står och väntar på vår skjuts nu. Nu är vi på Arlanda Express. Nu sitter vi på Arlanda Express. Och en hund. Hej. Hej Sifis. Vi har varit lite
stressigt, men nu är vi på G. Gud, jag är så trött. Jag somnade på Arlanda Express. Dags att vakna, för att nu ska vi checka in och sen gå en promenad med hundarna innan vi checkar in oss själva, eller om man säger, genom säkerhetskontrollen. Så, hejdå! Sitter du här? Och vem sitter där? Nu sitter vi här och pappa beställt in kycklingvingar. Och jag har en hund i mitt knä. Oj. Ja. Snart flyger vi. Nu sitter vi på planet. Oh, hej. Och vad ska de få? De ska få lite tuggben. Tuggben. Är vi lite trötta? Är vi lite trötta? Ja, det är vi. Det börjar bli tungt med en doggy, en väski. En pappa. Så är vi äntligen i Lissabon i Portugal. Yeah. Kommer mamma och hämtar oss? Nej, men... Francisco. Okej. Nu är vi framme i det valley där vi bor. Några glada hundar har vi som är hemma. Ja. Ska vi in genom gaten? Thank you, thank you. Obrigado. Take care. Bye. Mamma! Hej! En mammis! Åh, mammis! Vad söt du är! Nej, gör det, vi kastar mig. Oj, jag var... Det är jag bara avsluta den här vloggen. Vi är framme i Portugal nu. Obviously. Och vi är hemma i mina föräldrars hus. Alltså också mitt hus. Vi har precis ätit lite kvällssnacks. Lite skinka och lax. Och så faktiskt tog vi ett litet nattdopp i poolen. Så det var... Det har varit en bra kväll. Jag känner mig lite svullen. Det var jätteskönt att doppa sig i poolen innan man ska sova och natta sig. Så jag har på mig mitt nattlinne. Och nu ska jag nanna. Ska jag gå och sova. Klockan är faktiskt upp 12 på kvällen. Och jag är väldigt trött. Så att vi säger tack och godnatt för denna video. Och så... More of it.